Då hälsar vi välkomna hit till presskonferensen efter matchen Frölunda-Örebro. Den går till övertid. Frölunda vinner 4-3. Vad säger tränarna? Vi börjar med dig, Johan. Ja, nej men jag tycker att det är starkt av oss att vända ett 0-2 underläge i Göteborg mot ett väldigt, väldigt bra lag. Tycker att första perioden känns ganska jämn till början med. Frölunda är väldigt skickliga i sina omställningar. Speciellt när de vinner puck i egen zon och lyckas slå oss, stå var en 4-5 i omställningen och komma upp med mycket folk. Får ett par bra lägen innan du är mål där på det. Och sen ett effektivt powerplay. Tycker vi jobbar oss in i matchen med en bra forecheck. Får lite bra rörelse i anfallszon i tredje perioden och lyckas kvittera och ta ledningen. Sen är de starka. De inte ser på kassen som de alltid är. Ett bra lag och få 3-3 där. Det känns väl inte helt orättvist om man tänker på hela matchen. Sen är det ju en snabb omställning i overtime och game over. Så att, ändå tycker jag att en poäng här borta efter 0-2 underläge får man vara nöjd med. Har du någon fråga? Nej, vad säger du, Roger? Fantastisk sammanfattning av kollega Hedberg. Jag fick många fina ord, tack. Men jag tycker det är en bra hockeymatch. Jag tycker Örebro testar oss på ett bra sätt. Det här är, jag tror Luleå-matchen också var uppe i en intensitet, men då var inte, hade inte vi kommit lika långt i det här ordet som ni hatar, processen. Jag tycker laget sitter ihop mycket bättre idag. Jag tycker vi får fler bra minuter. Sen är det en tajt och jämn match. Det krävs väldigt många bra saker för att man ska skapa målchanser. Tycker vi har matchen i väldigt bra läge i andra perioden där vi börjar få lite längre anfall och skapar andra, tredje situationer där. Och precis då som det brukar vara så reducerar ju Örebro. Det är ju hockeyns logik på något sätt. Att det är då det är som lättast att hänga kvar där lite för länge i ett byte, att man blir lite för girig och släpper iväg en spelvändning där, så blir det Örebros väg in i matchen. Så att är det någonting vi ska lägga på att lära sig kontot, så är det just det, att ha ett lite större tålamod där, vara lite ännu mer osjälvisk och byta in nästa kedja i bra situationer så att vi kan fortsätta pumpa på. Vi hade matchen ett jättebra grepp där. Tycker rent strukturellt att det är en av våra bättre matcher. Så fantastiskt, jättekul, otroligt fantastiskt, spännande, roligt att Malte fick göra mål. Det tror jag alla som kände i hallen kände, kanske förutom just Örebro. Så det var kul att han fick avgöra matchen. Han tar steg i rätt riktning, så det är jag glad för. Fråga? Nej. Tackar vi, Johan. Roger.